Gott att få vara här på Asrörelsens högkvarter med Berit Simonsson. Ja, men Tony, roligt att du ville komma hit och i detta roliga ärende också. Ja, det har länge längtat och nu är den här. Ja, men det här är, som vi skojade innan sändningen började, så sa jag att det är som 40 år i öknen. Mm. Inte att jag har varit öken i 40 år, men jag har längtat efter den här bibelutgåvan i, ja, säkert 40 år. Berätta om hur du fick idén från första början. Ja, men det är roligt. Det var så här att när jag var yngre då, kanske 40 år yngre, och började vara ute och ha föredrag och så. Då så hittade jag en bibel som då på den tiden kallades för predikantbibel. Inte bara för att den skulle användas enbart av predikanter, men för att det var en bibel med en vanlig svensk översättning. Och så hade den breda marginaler och det var underbart. Och i de breda marginalerna kunde man anteckna sina föredrag och sina associationer och vad man kom på för någonting. Och så slapp man alla lösa lappar. Och jag använde den tills den var helt slut och sen dess har jag längtat efter en sådan och tjatat. Och vi fick mail på mail och kontakt på Folkbibeln och vi har tagit till oss det och nu är den här och det är väldigt glädjande. Mm. Hur berättar då, när du läser Bibeln, hur tror du du kommer att använda den? Hur använder du en sån här utgåva? Jo, men jag vet precis. Och jag vet inte om det syns nu här. Om jag håller upp den så här. Så är det så här som jag läser Bibeln. Och då stryker jag under. Och så får jag associationer. Och då är det så här att notapparaten som är längst ner, den är alldeles utmärkt. Och upplysningar och så. Men för min egen del så får jag också fler tankar. Och fler associationer till bibelställen som jag inte vill glömma utan komma ihåg. Och då måste jag skriva upp dem någonstans. Och då blir det till slut så här. Och då ser ju alla att den marginalen är alldeles för liten. Så nu gläder jag mig åt att kunna försöka flytta över till den här nya, fina bibeln med stora marginaler. Mycket plats att anteckna på. Och det är, jag tror det säger också någonting om Gud, det här. Man säger att utformningen säger också någonting om Gud, inte bara innehållet. Att det finns plats för, ja, nu ser jag att du börjat lite där, hineni, att Gud välkomnar vårt. Så vad händer med dig när du skriver och antecknar? Vad säger det dig i relationen med Gud? Hur funkar det? Jo, men precis, det är ju det som händer när man är en bibelläsare över tid. Eller regelbunden, att man övar upp sin associationsförmåga. Och jag tänker särskilt på det som står i Johannesevangeliet 14:26. Där det står att hjälparen, den helige ande, han ska lära oss allt och påminna oss om allt vad Jesus har sagt. Och då tycker jag att det funkar så när man läser sin bibel. Att man får ett material efterhand som den helige ande kan påminna om. Och det är därför jag tycker att de här, titta här nu, nu måste vi titta igen. Här har jag börjat på denna nya. Och då har jag ett material som är mitt eget. Det står inte i notapparaten där nere, det skulle det kunna göra men det gör det inte. Och det är när Gud går i lustgården och så frågar han Adam, var är du? Och då finns det flera bibelställen i Bibeln som svarar på den frågan på ett positivt sätt. Där Mose och Abraham och Jesaja och så säger, hineni. Här är jag. Och det är ett väldigt speciellt ord på hebreiskan. Och då har jag i min tanke ett eget litet bibelstudium där. Vem svarar på Guds fråga? Jo, det gör de här. Och då vill jag kunna skriva upp det här i marginalen. Så för mig handlar det mycket om mångårig bibelläsning som ger ett material som man kan associera utifrån och som den helige ande kan påminna om. Jag tycker du fångar två stycken sidor av det här bra. Dels, du har ju en stor kunskap och kan finna olika parallellställen. Det är den fakta som läggs till det som du lär dig. Men sen också det om det personliga gensvaret. Att, hineni, här är jag Gud. Den är, att det här är din bibel, det är ingen annans noter. Använder du också egna erfarenheter eller tilltal från Gud? Eller vad mer hamnar i marginalanteckningarna? Mm. Alltså när jag läser min bibel, då gör jag det främst för min egen del. Men det blir ju också så. Alltså jag är mamma och jag är husmor. Och jag kan gå till mitt skafferi
Och jag kan plocka fram ingredienser. Och så kan jag laga en rätt av det och sätta fram och bjuda. Och jag tänker att det är samma för min del när det gäller bibelläsningen. Det är mitt skafferi. Men sen så betyder ju inte det att jag inte använder det vidare när jag är ute och håller föredrag och så. För då har jag, det här är mitt skafferi, här har jag skrivit upp saker som betyder något för mig. Och det är det jag delar med mig av i alla bibelstudier. Sånt som har blivit viktigt för min del. Ingenting annat någonsin egentligen. Och då har jag det här i mitt skafferi här i marginalen. Ditt personliga skafferi. Mm, kan man säga. Det är vackert. Mm. Det som har det är praktiskt också. Dig kan också mätta andra. Ja. Ja, men så är det. Så vad skulle du vilja skicka med om nu det här slår en sträng hos några som det här skulle jag prova på? Vad skulle du vilja skicka med för tips till dem om de skulle vilja börja? Jo, men då måste man tänka så här att en bibel, det är på ett vis naturligtvis en helig bok. Därför att det är den helige som talar. Men det är också en vanlig bok så tillvida att den är av vanligt papper. Och det är vanligt trycksvärta. Och man kan ha en vanlig penna. Och så kan man anteckna vanliga saker och stryka under och så vidare. Och det gör att en bibel kan bli utsliten. I den bemärkelsen, texten blir ju aldrig utsliten, men själva den yttersidan kan bli utsliten. Och då behöver man inte vara rädd för att en bibel på det viset blir en förbrukningsartikel. Så skaffa nu den här med de fina marginalerna. Och så pröva med din penna att anteckna det som texten säger till dig själv. De associationer du får, parallellställen som är dina egna. Och om du är ute och håller föredrag kanske någon gång så finns det faktiskt plats för punkter och stolpar så slipper du alla lösa lappar. Fantastiskt. Gud söker var en av oss och det här är Berits bibel. Det kan bli även din bibel och vi är glada från Svenska Folkbibelns sida att ha kunnat tillhandahålla den här så att vi rekommenderar och ger anteckningsbibeln för alla där ute. Ja, och varsågod. Och min 40-åriga längtan har nu fått sin uppfyllelse genom detta. Och det tackar jag Folkbibeln för. Och vi tackar Gud. Mm.